Hej på dig! Jag heter Christian och du är hjärtligt välkommen till kursen webbutveckling med HTML och CSS. Vi är tre stycken personer som kommer att hålla i den här kursen. Det är jag som är examinator för kursen och tillsammans med mig så har vi även Patrik och Stefan. Jag kommer att ha hand om HTML och CSS-bitarna i kursen. Patrik kommer att ha hand om HTML och CSS-bitarna i kursen. Stefan kommer ni nog inte att fysiskt träffa eller via kameran träffa. Utan Stefan har hand om föreläsningarna som gäller grafisk design och typografi och sådana där saker. Så har vi delat upp det. Så vad är det då för någonting som ni kommer att lära er i den här kursen? Vi kommer att gå igenom märkspråkstandarder och hur man använder märkspråk. Vad är ett märkspråk till exempel? Det kommer vi att prata om. Vi kommer att kika på hur man semantiskt ser till att märka upp webbsidor. HTML är inget programmeringsspråk, det är ett märkspråk istället. Vi markerar olika delar av en text exempelvis och vi kan presentera det här på en webbsida. Så det är det vi kommer att göra helt enkelt. Vi kommer att använda stilmallar senare i kursen också. Och stilmallar har man för att se till att saker och ting ska se ut på det sättet som man vill att det ska se ut. Vi använder HTML för att få content på sidan och stilmallar för att byta utseende på den content som vi har på våran webbsida. Så kika på naturligtvis då hur man gör för att koppla en stilmallsdokument till sin HTML-dokument så att man får just den stilen man ville på just den filen som man ville. Vi kommer att kika på hur olika webbläsare gör för att tolka och rendera HTML och CSS-kod. Vi kommer att sluta ligen i kursen kan man säga att kika på hur man gör responsiva webbsidor. Det vill säga webbsidor som anpassar sig inte för att de ser inte ut som de gör. Utan de anpassar sig i layout beroende på vad det är för enhet som kommer till dem. Ni vet, om man kikar på en webbsida på en desktop eller om du kikar på den på en mobil så ser det oftast annorlunda ut. Vi kommer att kika på lite grann hur man gör för att skapa så kallade responsiva webbsidor. Det vill säga webbsidor som anpassar layout efter enhet som besöker sidorna. Så, det är det vi kommer att lära oss i alla fall. Vi kan säga att innehållet i den här kursen består av tre stycken klumpar. Först och främst så har vi HTML och syntaxen som vi använder oss av. Det är den första delen, hantera HTML. Andra delen handlar om stilmallar. Hur gör vi stilmallsregler? Vad kan vi ändra och hur ändrar vi saker och ting? Tredje benet som kursen står på är hur kan vi testa det hela? Hur anpassar vi det hela för att funka så bra som möjligt på webbläsare. Det finns ju massvis med olika webbläsare. Hur gör vi för att få det att funka bra på allihop helt enkelt? Det som kursen är byggt av, kursen i stort så att säga. Vi har i kursen 8 moduler. I de här 8 modulerna så gör man och lär sig massa olika saker. Den är uppbyggd av att vi har 4 stycken checkpoints och efter det så har vi då en examinationsuppgift. Så 8 moduler, 4 checkpointar och en examinationsuppgift. Vi tar och kikar det där lite mer i detalj vad det är för någonting som de är för någonting. Modulerna, det vill säga det som ni kommer att få lära er, det är de här. Första modulen är en introduktion till HTML. Hur funkar HTML helt enkelt? Sen kommer vi att prata om verktyg och sen så börjar vi få in lite grann om stilmallar. Vi pratar om HTML och CSS-er. Efter det så är det dags för typografi. Då kommer Stefan in och lär oss en hel del om hur man ska tänka vad det gäller typografi och webben. Efter där så har vi lite om semantik och sen så pratar vi om hur man gör för att felsöka. För fel blir det. Mer om det senare.
Och hur gör vi för att göra det hela responsivt? Och sen så rundar vi av det hela med lite tips och tricks för vad man kan tänka på när man ska göra webbsidor och så vidare. Så där är modulerna, det är det som vi kommer att gå igenom så att säga. Det som du ska göra i kursen är till att börja med dessa 4 stycken checkpointuppgifter. De här checkpointuppgifterna, de bygger liksom på varandra. Och vi börjar med den första checkpointuppgiften att tagga upp en HTML-sida. Ni får en text och den taggar ni upp. Hur man gör naturligtvis, det kommer vad det lider i modulerna som vi går igenom. Första checkpointuppgiften, ni taggar upp en HTML-bit i alla fall. Andra checkpointuppgiften, ni taggar upp en HTML-bit och lägger på lite olika typsnitt på den här. Vi bygger vidare på den och gör det lite mer ingående. Vi ska då använda lite mer av stilmallar för att få den att layoutas på ett sätt som vi ville. Och sedan den fjärde checkpointen, då gör vi den här webbsidan responsiv. Det vill säga att vi har en upplösning eller en layout rättare sagt som funkar bra för en desktopdator. Och sen så har vi en annan layout som vi har för mobiltelefoner exempelvis. Vill man kan man ju såklart göra en tredje upplösning. Hur vill vi layouta elementerna på en padda till exempel och sådär. Så de 4 sakerna ska ni göra. Så ni börjar med checkpoint 1, tagga upp en HTML-sida. Sen bygger vi på lite grann, leder oss till checkpoint 2, bygger på den, checkpoint 3 och bygger på den, checkpoint 4. Vilket tar oss till, hör och häpna, sista punkten på listan, examinationsuppgiften. Det här är den sista grejen ni gör i kursen, det är den som ni blir betygsatta på så att säga. Checkpoint 4, om vi bygger vidare på den så landar vi i den här examinationsuppgiften som är en portfoliosida. Ni ska göra en webbsida, den ska bestå av 2 sidor ungefär. Om ni vill ha en tredje så funkar det också, men 2 sidor kan jag säga start i alla fall. De här ska vara de ska vara responsiva, de ska funka i desktopläge och mobilläge och andra lägen om ni vill också. En av de här sidorna ska vara en startsida som ser ut enligt det sättet som vi kommer att presentera ihop med uppgiften. Och den andra sidan ska vara er processanalys. Kommer mer om den alldeles, alldeles strax. Du får layouta sidorna, designa dem lite hur ni vill faktiskt. Men det finns en mall och den mallen vill vi att ni använder. Om det är någonting som gör att ni inte vill använda mallen, om ni vill göra sidan på ett annat sätt så funkar det också. Men ta kontakt med oss först i sådana fall. Den här layoutmallen som vi har, den är nämligen väldigt genomtänkt, hör och häpna. Den testar på nämligen en hel del saker som vi har lärt oss i kursen. Eller förhoppningsvis har lärt oss i kursen i alla fall. Sådär då, ett par ord om den här processanalysen som ni kommer att göra i slutet på kursen. Processanalysen ska då analysera er process, därav namnet processanalys. Ni hänger med. Processanalysen ska förklara varför ni har gjort de val som ni har gjort. Hur ni har gjort era val, det kan vi se i koden som ni lämnar in. Men vi vill veta varför har ni gjort så här. Om ni har en meny på sidan, varför har ni menyn där uppe till höger? Varför inte nere till vänster? Vem säger att det är bättre att ha en meny uppe till höger? Har ni en logga, varför är den uppe till vänster? Varför inte någonstans nere i mitten? Vem säger att det är bättre att ha loggan uppe till vänster? Har du vit bakgrund och svart text, strålande för läsbarheten, men varför? Har du ett radavstånd på 160%, vilket är mycket bra, varför har du det? Vem säger att det är bra att ändra radavståndet? Varför har du en bredd som maximalt kan vara, säg, 800 pixlar bred på löptext? Varför är det bra? Vem säger att det är bra? Det här är inte en dagbok som ni skickar in. Ni skickar in en analys av den process som ni precis har gjort.
Den processen vill vi ha några referenser på. Brukar röra sig om runt 5-10 stycken referenser i den här processanalysen. Där ni ger en liten referens till någon som också tycker att till exempel radavståndet borde vara 160% ungefär. Så det där om processanalysen och mer om processanalysen naturligtvis kommer när den publiceras ihop med uppgiften då. Ni kommer ju att göra en hel del kod i den här kursen. Ni kommer att programmera webbsidor helt enkelt. Den kod som ni gör, de sidorna som ni skapar, validera de sidorna. Och vän av ordning kanske undrar, vad är det där för någonting med validering? Jo, när man skriver kod i andra språk, riktiga, om man säger så, programmeringsspråk som C eller Java eller C-sharp eller något liknande, då finns det en kompilator där. Och kompilatorn, det är liksom en apparat som vi kör in våran källkod i, och så kontrollerar den här apparaten om det här är rätt eller fel kod. Och är det rätt kod så kommer det ut en körbar fil, och är det fel kod så kommer det ut ett meddelande om vad man behöver ändra och sådär. Det finns inte på webben, på gott och ont. Man kan skriva i princip hur fel man vill på en webbsida, och webbläsarna är så fruktansvärt snälla att de kommer att gissa på hur du antagligen menade. När man lämnar det här till webbläsaren att gissa hur man antagligen menade, då kommer olika webbläsare att gissa på olika saker. Kanske tänker Microsoft Edge att det var nog så där du antagligen menade. Chrome kanske tänker, jag tror snarare att det var så där. Safari kanske tänker, ja, men jag tror nog att det var så där som man hade tänkt sig. Vi vill inte hamna i en sits där webbläsaren ska gissa sig fram till hur antagligen saker och ting var menade. Av den anledningen så validerar vi sidorna. Validering är så att säga HTML:ens och CSS:ens motsvarighet till kompilatorn. Vi laddar upp våran fil till en kontrollant som går igenom koden och berättar om det finns saker som är helt fel. Då får vi ett så kallat error. Och om det finns tvetydigheter så får vi en varning. Så alla HTML och CSS-filer som ni skickar upp, de behöver ni validera. Så att validera sidorna, det är en naturlig del av att tillverka webbsidorna. Man skriver en bit, man validerar. Man skriver en bit, man validerar. Bara för att se så att det fungerar, så att säga. På sidan här så har vi ett par länkar till vad man validerar, just HTML-sidor och en annan webbsida där man validerar CSS-kod. Jag rekommenderar starkt att man validerar av många olika anledningar. Om man undrar varför någonting är fel, så i 99 fall av 100 finns svaret i validatorn. Behöver man inte undra längre, man bara validerar och så får man reda på vad som är fel. En annan grej är att när ni lämnar in era uppgifter, så har vi gjort det så fruktansvärt ondskefullt att era uppgifter kommer att automatiskt skickas till en validator. Och sen så får vi ut en färgmarkering på era inlämningar. Rött, det finns errors. Gult, det finns varningar. Eller grönt, allting funkar precis som det ska. Så vi kommer att klaga på om ni har lämnat in saker som innehåller errors och så vidare. Och därför är det väldigt bra att ni validerar sakerna före ni lämnar in dem. Ni hänger med. Så. Ni är icke helt luftlandsatta under kursen. Det vore ju faktiskt ytterst tråkigt om man var det. Så för att hjälpa dig så har vi handledningar och vi har workshops. Vi har forum. Vi har massvis med bra sätt där du och dina klasskompisar kan snacka ihop er. Ni är ju trots allt ganska många som läser den här kursen tillsammans. Så hjälp varandra. Och hur gör vi då det? Först och främst i kursen så har vi ett diskussionsforum. Om man har någon undring eller någonting sånt där, skriv en fråga i diskussionsforumet. Länken finns här på Canvas ute i menylisten där. När ni har lust så har vi även onlinehandledning. Vi använder Zoom som verktyg. Länk till Zoom-rummet finns på
Canvas-sidan. Det står kursens eller handledning i Zoom-rummet. Det här är inte riktigt handledning. Jag brukar snarare se det som lite kurshäng sådär. Att man helt enkelt hoppar in i Zoom-rummet, med, gärna med webbkameran på och definitivt med headsetet på. Så kan man titta på varandra, hur man ser ut och lära känna oss varandra lite grann bättre sådär. Tider för allt sånt där, det finns i schemat på kursen som, hör och häpna, också ligger på Canvas-sidan. Så hoppa in där och snacka av er lite grann och hör hur klasskompisarna ligger till och sådär. Det är superduper viktigt att veta hur man ligger till helt enkelt. Dels i förhållande till vad de ondskefulla lärarna tycker och dels vad andra i klassen ligger till och så vidare. Så stark rekommendation på dessa online-träffar via Zoom. Första gången ni använder Zoom så är det en plugin till webbläsaren, men ni har säkert varit med om den dansen förut skulle jag tro. Så, scheman till kursen. Den här kursen är väldigt flexibel. Vi har schemaposter där till exempel olika moduler publiceras och där olika checkpointuppgifter ska vara inlämnade och sådär. Det där är ingenting ni behöver bry er om direkt. Det där är bara en taktpinne. Om du har lämnat in din checkpoint 1 ungefär omkring när checkpoint 1 ska vara inlämnad, så ligger du i fas med kursen. Om du tittar på modul 5 ungefär när modul 5 finns i schemat, så ligger du i fas. Det där som finns i schemat, det är bara en taktpinne. Det är nämligen så finurligt att du startar den här kursen, och när du startar kursen så kan du se första modulerna, och i första modulen så finns det lite information och lite film och grejer som vi har tillverkat, och i slutet på den här så ligger det en checkpointuppgift. Du gör den här checkpointuppgiften med det som du har nyss lärt dig och gör färdigt den och får den att funka. Och när den funkar så tar du och skickar in din HTML-fil och lämnar in den på Canvas-sidan under inlämningar eller under uppgifter där. Då säger det pling i lärarnas webbläsare och då kan vi gå in och titta på vad du har gjort och så kommer vi att tycka och tänka om det var någonting som var tveksamt eller någonting som var bra eller dåligt. Eller ja, ni får feedback helt enkelt på det där. Och när vi har då satt godkänt på den här uppgiften, då automatiskt öppnas nästa del i kursen som innehåller information i form av föreläsningsfilmer och en checkpoint 2. Ni gör den här checkpoint 2-uppgiften med den kunskapen som ni precis har fått och lämnar in den här checkpoint 2-uppgiften. På samma sätt som förut, ni lämnar in HTML och CSS-filen zippat och skickar upp det på Canvas-sidan. Det säger pling i lärarnas webbläsare. Vi tittar över uppgiften, ser om det stämmer. Och om det stämmer så får ni ett G och tredje delen i kursen öppnas. Så det, vi som lärare, vi kan inte ens öppna moduler. Det är bara ni som lämnar in godkända checkpointuppgifter som kan göra det där. Så när du har gjort en del och lämnat in den så kommer nästa del av kursen automatiskt att öppnas. Det där jag sa om taktpinnen, det är här den kommer in. Om du tittar på exempelvis modul 5-filmerna ungefär i den tiden när modul 5 står i schemat så att säga, då vet du att du är i fas. Men det är inte så att någonting öppnas på Canvas-sidan eller någonting blir tillgängligt och sådär. Nu när kursen börjar så är allt redan tillgängligt. Jag, Patrik och Stefan, vi har gjort allt material på kursen så allting finns där. Så det ni gör är att ni tar och går igenom första modulen, gör checkpointen, gör andra modulen, checkpointen och så vidare tills kursen är klar. Så vad det gäller moduler och inlämningar och sånt där, så är det du som bestämmer taktpinnen och inte någon lärare. Så det är du som bestämmer takten i kursen. Den enda så att säga tiden vi har där det är så att säga där tiden är av betydelse, det är när vi har våra
teacher online tillfällen eller de här kurshängarna, då är ju liksom vi allihopa där. Då kan du snacka av dig helt enkelt eller ställa frågor eller bara prata om väder och vind eller snö för den delen också. Så de tiderna är de tiderna som du så att säga har tider att passa så att säga. Andra tider är det du som bestämmer över helt enkelt. Så där, litteratur på kursen. Det är alltid en vanlig fråga om litteratur på kursen. Den här kursen är webbaserad. Ni tar del av allt material via webben. Jag och Patrik och Stefan, vi har gjort mängder i filmer. Ni kommer att få ont i magen när ni tittar på CSS-filmerna till exempel. För där har vi en... vi snackar Sagan om ringen-trilogin här. Extended till och med. Så mycket videomaterial är det som vi har spelat in. Speciellt om CSS, den är jättebauta. Så har ni en liten heads up på det där. Den är stor, jättestor. Så, ni har ingen kursbok i den här kursen. Det finns ingen anledning att köpa någon kursbok. Allt material som ni behöver, det finns i videofilmer som jag, Patrik, Stefan har spelat in åt er. Vill ni köpa någon bok, om ni tycker det är trevligt att ha en bok i bokhyllan, så finns det, om en lite böcker att få tag i tidvis, en bok som heter The Smashing Book nummer 2. Det finns en webbsida som heter Smashing Magazine som starkt kan rekommenderas. Och den här Smashing Magazine, de ger ut då och då lite böcker. De har bland annat gett ut en bok som heter The Smashing Book nummer 2. Och den kan man, om man verkligen vill vikttesta sin bokhylla, köpa. Om du inte känner för att vikttesta din bokhylla så behöver du inte köpa den kursen eller den boken. Därför att vi kommer att liksom tillhandahålla allt material som du behöver i kursen. Så, det om litteratur tänkte jag. När man gör webbsidor, jag tänkte bara en liten heads up redan nu. Det finns ett grafikprogram, om jag inte minns helt fel, som heter Photoshop eller någonting sånt där, åt det hållet i alla fall. I det här programmet så kan man göra olika lager och man kan dra och släppa och placera saker på skärmen där man vill ha dem. Bakom ytan i Photoshop så kommer den att göra någonting som vi på CSS-språk kallar för position absolut. På en webbsida kan man göra massa grejer på samma sätt och med hjälp av position absolut placera ut dem där man vill ha dem helt enkelt. Gör inte det. Det funkar jättebra i stunden. Och sen när ni kommer fram till checkpoint 3 och saker och ting ska bli responsiva, då får man börja om från början helt enkelt. Man har gjort sig en riktig björntjänst om man har använt position absolut. Så använd inte position absolut. Det finns tillfällen där position absolut är bra. Inget ont om position absolut så sett. Ibland vill man alltid på högersidan i mitten av skärmen ha en sån här chatta med oss-knapp eller någonting. Det är ett bra tillfälle att använda position absolut. Ibland vill man att nyhetsbrevet alltid ska dyka upp nere i vänsterhörnet. Det där är också ett bra tillfälle för position absolut. Alla andra tillfällen är inte så bra. Så använd inte position absolut. Det går fort att göra det första gången. Men så fort du ska göra någonting responsivt, då blir det inte bra. Då har du mycket jobb framför dig. Så position absolut, använd inte det. Snälla, det tar så lång tid att slutföra kursen om ni har det. Jag lovar, jag har varit med förr. Okej, när ni gör layouter, som ni vet så på webbsidor så kan det vara böjda former och det kan vara lite si och det kan vara så och det kan vara det liksom smälter ihop och så vidare. Det där är bara en illusion, det är en grafisk illusion som man använder sig av när man gör webbsidor. Allting på en webbsida utan något som helst undantag är fyrkanter. Allting är fyrkanter. Webben kan inget annat än fyrkanter. Fyrkanter är det enda som finns på webben. Om du vill ha en rund bild, ja, då råkar man sätta samma bakgrundsfärg
på den fyrkantiga bilden som man har på webbsidan, eller man har en transparent del av bilden som gör att bilden visuellt ser rund ut. Den är inte rund, den är fyrkantig. Allt på webben är fyrkantig. Så när ni gör era layouter, tänk hela tiden fyrkanter. Tänk block, och dessa blockerna är alltid fyrkanter. När ni skapar sidorna, framförallt senare i kursen, så jag och Patrik och Stefan, när vi gör webbsidor så ser de fruktansvärda ut. Därför att vi, okej, kanske inte när de är klara, förhoppningsvis inte när de är klara, men när vi skapar dem i alla fall, då ser de hemska ut. Vi använder gröna fyrkanter, blåa fyrkanter, gula fyrkanter, allting är färggranna fyrkanter. Därför att det är mycket, mycket lättare att se var dessa fyrkanter börjar och slutar när de har knepiga färger. Ta gärna efter det lilla tipset. Skarpa färger på boxarna, och sen när boxarna är där man vill ha dem, då kan vi sätta den färgen vi vill på dem, så att säga. Mer grejer, börjar närma oss slutsvängen på det här, men vad det gäller webbsideskapande så kommer ni att få error. Ni kommer att köra huvudet i väggen, ni kommer att gå igenom validatorn och det blir knallrött och ni kommer att undra varför. Bli inte sura. Titta på bebisen här bredvid. Ser ni vad glad bebisen är? Så glada vill jag att ni blir också när ni får ett error. Ärligt talat, hur mycket lär man sig på att göra rätt på första försöket? Nada, eller hur? Det är när ni får errors, varningar, felmeddelanden, vita skärmar. Det är då ni lär er saker och ting. Så bli inte sura när ni får error. Tänk på bebisen. Så glada ska ni vara när ni får error. Kan vara svårt ibland. Håller med er. Men försök att vara ungefär så glada i alla fall. Och sen ett litet visdomsord ifrån mig. Weeks of coding can save you hours of planning. Det kan vara mitt favorittalesätt. Har nog kanske någonting ännu bättre. Men det här, den ligger på topp 3-listan i alla fall. Weeks of coding can save you hours of planning. Det vill säga, planera vad du ska göra. Ha en plan, ha en skiss, använd papper, penna, vad du vill. Men se till att ha en plan för vad du vill göra. Att översätta din plan till kod, det är fort. Att sitta där och bara grubbla och titta in i skärmen och fundera på vad man ska göra och så göra någonting, det tar jättelång tid. Så skissa, grubbla, tänk och sen koda. Det är mitt lilla tips. Jajamensan, hörni ni. Det var det jag hade i den här lilla kursintron. Hoppas ni känner er väldigt välkomna. Hoppas att du känner dig väldigt välkommen. Jag tror att det här kommer att bli en jättekul kurs. Jag, Patrik och Stefan har kört den här kursen ungefär 63 miljoner gånger. Och hittills så har alla varit strålande nöjda. Jag tror inte att du kommer att vara något undantag från denna oskrivna regel. Så, nu sätter vi igång och så tar vi och kodar webbsidor allt eftersom kursdelarna öppnas här. Och så får ni ha en jätteskön resterande dag. Och må så gott, så ses vi på onlinehandledningarna och kurshängarna rättare sagt. Och tiderna finns i schemat. Må så gott på dig. Hej då!